Men nu börjar vi. Hur känns det att vara på hemmaplan och tävla? Ja, men det känns jättekul. Det är verkligen, det är en jättehärlig tävling, så ja, jag har verkligen sett fram emot det här. Och du laddar nu inför OS? Ja, precis. Det är ju nästa års stora mål, så ja, det vore en dröm om det kunde funka. Rider du världscupen också? Nej, det gör jag inte, utan fokuset ligger helt på OS nästa år. Så det blir ingen världscup för min del. Nej. Nästa gång du kommer hem blir vad då? Och tävlar? Göteborg? Jag tror faktiskt inte det. Jag tror att vi ska ha en annan plan emot Tokyo. Men jag ska inte utesluta något. Vi måste ta ett beslut tillsammans med förbundsledningen. Hur den här Saab Top 10-finalen, att den finns här. Jag har förstått att det är en av de bättre tävlingarna i dressyr runt om i världen. Är det så? Ja, det tycker jag verkligen. Det är ett litet men väldigt unikt bra startfält. Saab är ju fantastiska som går in och sponsrar den här tävlingen med höga prispengar. Vi är inte så jättebortskämda med det i dressyren. Så det är ett härligt upplägg, roliga saker runt omkring. Så att, nej, det är jättekul. Och ni har ju fått lite motstånd att bita i också faktiskt. Ja, det är det ju alltid. Ja. Det är inte direkt lätt att komma hit. Alltså, det är ju väldigt bra motstånd, men det är ju bara att mäta sig med de bästa för att bli bättre. Det är det hänger på. Ja, vi är i alla fall väldigt, väldigt glada att ha dig här på hemmaplan. Lycka till! Tack!